William Shakespeare var 5 år när han skrev Stormen. Det kan inte stämma. Jo, men manuset var helt oläsligt, så han renskrev det först i vuxen ålder. Det här blir ta med 1000 juleljus, den finaste lussebulledegen någonsin. Kan du ge mig russinen? Måste vi göra med russin? Vad är Ferdinands mammas namn säger du? Det är klart vi ska ha russin i degen. Ja, men kan vi inte liksom plocka russinen ur kakan? Vad menar du? Alltså plocka russinen ur kakan så att kakan blir godare. Jag gillar inte russin. Du gillar inte russin? Vadå, du är vinkännare eller? Du vet att uttrycket plocka russinen ur kakan inte syftar på det. Ja, nej, jag har aldrig riktigt fattat det. Alltså, plocka russinen ur kakan för mig, det är en ren överlevnadsmekanism. Det är så jag tar mig igenom hela det här Lucia-gippot. Jag tror inte man kan kalla det överlevnadsmekanism. Eller Lucia-gippo, eller kaka för den delen. Det ska ju bli lussebulle. Har inte russin i din del av degen då? Vad är det som händer inne i dig när du blir så där tyst? Och ser lite bekymrad ut. För du gör det ganska ofta. Jag processar information. Skulle du kunna göra det lite mer högljutt? Du kan ju fråga vad jag tänker på. Ja, det kan jag väl göra. Du kan väl fråga mig vad jag tänker på? Ja, jag brukar ju inte behöva det. Nej, det är visserligen sant. Jag säger faktiskt allting högt som jag tänker. Så tänker jag ganska mycket saker samtidigt. Och då kan du hjälpa mig att fokusera på det som är viktigast just nu. Varför har vi inte mer saffran i den här degen? Den ser grådask ut. Budget. Och sen måste vi tänka på vilken underhållning vi ska ha, för vi har inte bestämt det än. Och sen, vilken tid ska vi ses på julafton? Måste bestämma det. Vad tänker du på? Hur hamnade prästens lilla kråka i diket? Alltså om hon inte hade någon som körde, då borde hon ju ha stått kvar på garageuppfarten. Och hur oansvarig var inte prästen egentligen, som släppte ut sin lilla, vad jag förmodar, tama fågelunge helt själv? Jag tror jag kommer vänja mig vid tystnaden. Du, tillbaka till det här med russinen. Är det så konstigt egentligen? Ja, det är det. För i fallet lussebullar... Fallet lussebullar. Ett mord har begåtts. I ett stall. Femte fålen är misstänkt. Santa Claus upptäcker en blodig smällkaramell under sadeln. Fallet lussebulle. En kriminalserie i 5 delar. Ja, det är sjukt konstigt. Precis som det är konstigt att peta ut bananer ur Flygande Jakob. Ja, det är det i för sig ganska många som gör. Jag vet, men då ska den inte heta Flygande Jakob. Då får den heta någon annan patriarks namn. Typ Abrahams flygande. Han gillar inte bananer. Det gör hans söner däremot. De älskar den där skiten. Som de åt och drack och gjorde så här. Så här. Vad tänker du på? När avkriminaliserade de julgransplundring? Ja, men då är det till slut bekräftat. Man blir knäpp i huvudet och får bestående med om att få en boll i huvudet. Ja, jag fattar. Jag är knäpp för att jag inte gillar russin och sånt där. Och du är förstås fullt normal och gillar allting. Ja, jag gillar. Kritiserar du mig för min osminkade entusiasm? Nej. Ja, jag gillar faktiskt det mesta. Ja, inte krig då förstås. Till mitt försvar så är det bara det här med russinen som jag inte tycker om under julen. Ja, och så risgrynsgröt då. Va? Ger du inte tomtegröt? Ja, men det är bara den här grejen med mandeln. Jaha, det. Jag är så himla orolig att hitta den och blir tvungen att ta gift.